våning 0. Exit to the backside. Pretty interesting. See if you up here. Våning 3. Våning 1.
In the dörr, tror jag. Cool. Sånt där, jäkla. Får du plats två? Nej, den klarar inte ens av. Den klarar av tre. Den andra klarade av fyra. Oj. Jag åker själv. Våning 1.